Jag heter Maria Oscarsson och jag har formgivit möbelserien Picnic för Materia. Picnic är en serie i massivträ med ett tidlöst formspråk. I serien ingår ett bord, en bänk och en pall. De är gjorda i massiv ask som är vitpigmenterad och metalldelar som går att få i olika färger. Bordet har en rak och en rundad sida för att man ska kunna placera den raka sidan mot en vägg och den runda sidan ut mot rummet. Bänken har också samma form, en rak och en rund sida. Man kan addera en kviltad grå ulldyna också på bänken för att få en ökad sittkomfort. Och den fästs enkelt med karbarband under sitsen. I serien ingår också en rund pall. Det är för att man ska kunna utnyttja hela bordet och kunna sitta på kortsidorna också. Jag har också ritat en plåtlåda som tillbehör till serien. Och den kan man ha växter i eller bara ha som förvaring. Eller också kan man få eluttag i den. Det är viktigt för mig att en möbel är funktionell och praktisk, men också att den har ett intressant formspråk. Jag skapar interiörer och möbler med ambitionen att göra ett avtryck. Jag valde att använda massiv ask i picknickserien, för det är ett hållbart, bra material som går att slipa och lacka om det blir slitet. De textila sitsarna går ju också enkelt att byta ut. Picknick är inte bara ett bord och en bänk. Det är ett möteskoncept med smarta detaljer.